Ja, nu ska vi filma något lite mer udda. Som inte är original, om man säger så då. Eller den original är väl, om man säger originell. Kan man säga så? Det kan man säga. Ja. Originell kan man säga. Originell, ja. Jaha, hur har den här skapelsen kommit till då? Den här, den kom från Sydafrika från början. Gör den. Ja. Och den kom väl till Sverige för cirka 10 år sedan. Så att det var en kille jag känner som han har en kompis som arrange i USA. Så man hade tagit hem den vägen och så skulle väl han göra ordning, men han gjorde aldrig det. Så jag köpte projektet av honom. Okay. Men det var ju bara en lös ram och en lös kaross och lite delar. Skärmar och sådana här huvuddelar och sånt och lägga på en bilskrot till Sydafrika. Så att på den vägen är det. Så har du hållit på och byggt ihop den här då? Ja, den reggades 09 och när jag fick hit den så hade jag, min målsättning var att året efter skulle den vara klar till PowerMeet. Okay. Jag hade 8 månader på mig. Oj. Så att det blev hårdkörning, 1800 timmar. Men en vecka innan då var han reggad och klar. Härligt. Ja. Men sen har det ju lagts lika mycket timmar till efter det. Det är bytt motor och växellåda och det ena med det andra efteråt. Så. Den här bilen blir väl aldrig klar, eller? Den... nej. Ja. Både ja och nej. Den är väl klar nu. Okej, okay, man kanske skulle vilja ha en fin lackering. Men det tycker jag är lite synd med. För det finns ju lite historia på den. Att den här färgen och det här som är på, va, det är gjort i Sydafrika. Den såg ut så i karossen. Så att det är bara övermålat och under det här så är det svart mirra. För den har nämligen gått enligt uppgifter som skärmlös hotrod på 50-talet i Sydafrika. För det var väldigt stort i Sydafrika på 50-talet. Så att... så inredning och sånt här, va, det är sytt och instrumentbrädan är målad i Sydafrika på 50-talet. Inredningen är sydd, dörrsidor och sånt. Sen är det väl lite kompletterat då med sätena. Gamla skinnjackor som låg i garaget och min tjej har sytt och gjort ordning. Det är sånt här man vill se ibland, att det finns liksom... ja, det är ju en kultur. Det är ju kultur på jul, va. Vi brukar ju säga det, va. Och det här är ju kultur, va. Och det gäller ju alla de här bilarna som vi samlar och håller på att jobba med. Och... som sagt. Sen så har ju alla de här 30-talarna har ju en öppning i taket. De hade ju inte så stora pressar på den tiden så att de kunde inte pressa hela tak. Men då är det en öppning där och flesta sätter ju igen den. Ja, men jag vägrar att göra det. Jag börjar leta efter vilka bilar som har moderna öppningsbara tak. Just det. Så att det här taket är... oj. Oj. Ja, titta. Lite ska man ju ha sånt där, eller hur? Inga vevar här inte. Nej, nej, nej. Så det är ju en lite udda grej och det är jag väl ganska så ensam om. Ja. Måste jag säga. Nej, det är riktigt kul att se och framförallt att man lägger ner jobbet och gör de här grejerna. Det är ju ett konstverk liksom, som på jul. Och det är ju supertätt för det är ju från en modern bil. Den precis. Lister och allting. Ja, och så titta på motorn kanske. Ja, ja de tar... man säger så här att man ser som bilen ser ut så kan man väl tycka, undra vad det är för motor en sån där. Det ser väl kanske likadant under huven. Men man kan bli lite förvånad ibland. Ja, okej. Okay. Precis. Inte så förvånad när man hörde ljudet. Nej. Nej, så där ser det ut. Och det är en skeva 350 då som är strokad och borrad. Så att det är en 383 och borrad 388 då blev det. Så den är dynokörd hos Örning Katrineholm. Så den levererar 400 hästar och 611 i vrid vid 4000 varv. Så den det räcker till tydligen. Ja, den går bra. Sitter en fyrväxlad 200 4R-låda i då med lockup. Så det är ju lite, det är en bra åkbil och en bra åkmotor. Så att den är till och med provad på kula förra sommaren på 402 meter. Så jag gjorde
var där på Test & Tune och körde 4 repor med tidkort. Så det hamnade på 12 sekunder, 12,1. Nästan 190 km i timmen. Så att det... Ja, det är en härlig bil. Så jag drar krok på den också, så att jag har ju byggt en liten teardrop-vagn till den med sig. Jag kan hänga på en husvagn när jag åker. Och lite nytta måste man ju ha med grejen också, eller hur? Absolut. Jag menar, vi är ute och åker så mycket. Det är liksom det är både Rättvik Classic Car Week och Älvdalen Wheels Nats. Så det är någonting hela tiden. Riktigt kul. Vad heter du? Jag heter Tommy Edelsvärd. Köping. Ja, riktigt kul faktiskt. Du kanske ska filma lite runt om, så får vi ta med hela bilen också. Och den som har gjort inredningen här kanske ska vara med också. Ja, nu måste ni ha. Ja, så är det. Ja, jättefin bil här. Gratulerar.